Hej, välkommen till en ny video. I dagens ständigt förändliga värld ser vi en anmärkningsvärd ökning av individer som identifierar sig på unika sätt. Denna självidentifiering går bortom traditionella normer och omfattar ofta fascinerande och ibland otroliga livsstilar. Från strävan att bli en alvliknande varelse till att leva som en mänsklig valp. Idag introducerar vi dig för 20 personer som identifierar sig som icke-mänskliga. Är du ny på den här kanalen, se till att du prenumererar med notifikationsklockan på. Innan vi börjar, ge oss en stor tumme upp. Nummer 20. Luis Padrón är en ung man från Argentina som har genomgått en transformation för att bli en verklig alv. Hans transformation involverade 32 operationer för att ändra hans öron, ansikte och ögonfärg, vilket kostade honom $75,000. Dessa kroppsliga förändringar hade dock en negativ inverkan på hans hälsa. Som ett resultat bestämde han sig för att tillfälligt ta avstånd från sin alvpersonlighet och fokusera på att bli friskare och bygga mer muskler genom att tillbringa 3 timmar om dagen på gymmet. Luis har sedan dess gått upp 20 kilo och hoppas nå cirka 90 kilo vid årets slut. Trots sitt tillfälliga avstånd från alvpersonligheten planerar Luis att återvända till sin fantasikaraktärs utseende i framtiden. Men du kanske undrar vad som inspirerade honom att bli en alv från början. Sedan barndomen har han varit en fan av fantasi och science fiction och han har alltid varit fascinerad av den mystiska varelser han läste om i böcker och såg i filmer. Det tog honom dock år att uppnå dessa resultat. Nummer 19. Cass James är en 37-årig affärschef från Salford i Storbritannien som lever ett liv som en mänsklig valp. Han hävdar att han aldrig har känt sig som en människa och har alltid känt sig som en felplacerad hund. James gillar att bära specialtillverkade gummikläder, masker, hundhalsband och selar för att komma in i sitt sanna jag. Han äter sin mat från en hundskål och skäller på främlingar och andra valpar på gatan. James säger att hans livsstil kretsar kring att vara en valp och att det är en form av självuttryck. Han erkänner att hans beteende redan var ganska hundligt under barndomen, troligen från 6-årsåldern. Dessutom har han skrivit en bok med titeln How to Train a Human Pup och äger 2 specialtillverkade gummidräkter. Det är ett sätt för honom att fly från vardagens stress och njuta av friheten som kommer med att vara en valp. Nyligen blev en japansk man också viral efter att ha lagt ner $14,000 på att förvandla sig till en hund. Han gav sig ut offentligt och många trodde att han faktiskt var en hund. Enligt mannen följer han till och med en speciell hundkost i sitt dagliga liv. Nummer 18. Tom Leppard, även känd som Leopardmannen från Sky, var en engelsk före detta soldat som blev världsberömd för att vara en av de mest tatuerade personerna i världen. Tom gick med i Royal Navy vid 16 års åldern och tjänstgjorde senare i fallskärmsregementet och SES. Efter 28 år i armén blev han speciallärare. På 1980-talet började han täcka sin kropp med tatueringar i ett leopardmönster. Så Tom blev världsberömd för sina tatueringar och var till och med listad i Guinness World Records som världens mest tatuerade man. Han bodde ensam i över 20 år i en avlägsen stuga på ön Skye i Skottland. Utan el eller rinnande vatten. Han uppskattade till synes sitt ensamma liv men flyttade slutligen till en enrumslägenhet i Broadford. Det är inte helt klart vad som inspirerade Tom att täcka sin kropp med tatueringar. Men han hade sannolikt en djup kärlek till leoparder, vilket ledde honom till att bli en. Nummer 17. Har du någonsin undrat hur det skulle vara att vara en verklig sjöjungfru som barn? Du är inte ensam. Heidrun Barth, en 41-årig mamma från Sachsen, Tyskland, hävdar att hon föddes i fel kropp och att hon egentligen är en sjöjungfru. Hon är besatt av karaktären Ariel från Den lilla sjöjungfrun och tillbringar sin fritid med att simma i sjöar och passera på stränder i sin specialtillverkade Ariel-dräkt. Hon kan dock inte bära sin svans i offentliga pooler av säkerhetsskäl. Hennes ultimata dröm, det sista steget i att förverkliga sin vision som sjöjungfru, är att köpa ett hus vid havet med en stor pool. Hennes familj stöttar hennes dubbelliv och hon uppträder som sjöjungfru för allmänheten och säljer specialtillverkade svansar. Om du var tvungen att välja en Disney-karaktär att vara, vem skulle du vara? Låt mig veta i kommentarerna. Nummer 16. Mitsuo Matayoshi är en japansk konstnär och politisk aktivist känd för sina excentriciteter och ett försök att bli Japans premiärminister på 1990-talet.
Matayoshi är också känd för sin unika konststil där han målar med sina fötter och använder sitt eget blod som medium. Han har deltagit i olika konstutställningar och fått internationellt erkännande för sitt arbete. Förutom sin konst är Matayoshi en politisk aktivist och engagerat sig i olika sociala och miljömässiga frågor. Mannen har gett sig själv smeknamnet Matayoshi Jesus eftersom han tror att han är Jesus själv. Han hävdar att smeknamnet speglar hans filosofi om kärlek och fred samt hans tro på möjligheten till en andlig revolution. Matayoshi beskrivs som någon med en synkretisk livsfilosofi som kombinerar element från olika religioner. Han anser också att hans budskap om kärlek och fred är lik den från Jesus Kristus och han ser sig själv som en modern profet. Nummer 15. Naya Okami är en amerikansk kvinna som identifierar sig som en varg. Hon har blivit en framträdande figur inom Otterkin-gemenskapen, en subkultur av individer som identifierar sig som icke-mänskliga. Naya föddes och växte upp i Kalifornien och började identifiera sig som en varg i ung ålder. Känslan av att vara en varg kan spåras tillbaka till när hon var 3 eller 4 år gammal. Hon är en del av Otterkin-gemenskapen som består av individer som tror att de har en icke-mänsklig identitet, själ eller tidigare liv. Otterkin kan identifiera sig som en mängd olika djur eller mytologiska varelser. Naya har genomgått olika kroppsförändringar såsom tatuerade ansiktsdesigner, tandimplantat och silikoninjektioner i pannan för att likna en varg. Hennes webbplats har en sektion som är tillägnad hennes andlighet och tro. Hon skriver att hon har en ny själ, nyligen född som en varg, och att hon känner en djup koppling till naturen och den andliga världen. Nummer 14. Anthony Loffredo är en fransk konstnär som nyligen blivit känd för att ha omvandlat sin kropp för att se ut som en svart alien. Han uppnådde detta genom att tatuera sin hud och andra delar av sin kropp för att få en mörkare nyans. I en intervju sa Anthony att han genomgick transformationen för att uttrycka sig själv och uppmuntra människor att vara mer accepterande mot dem som är annorlunda. Han har dock också stött på utmaningar sedan transformationen, inklusive att bli nekad inträde till restauranger och andra offentliga platser. Hans transformation har fått blandade reaktioner från allmänheten, där vissa hyllar honom för hans kreativitet och självuttryck, men den andra kritiserar hans val som extrema. Förespråkare menar att det är en form av självuttryck som låter individer ta kontroll över sina kroppar och definiera sin egen identitet. Det hävdar att människor ska få modifiera sina kroppar på vilket sätt de vill, så länge de är medvetna om riskerna och gör informerade val. Nummer 13. Valeria Lukianova är en ukrainsk modell som blev berömd för sin slående likhet med en Barbie-docka, inklusive en smal midja och blont hår. Hon fick mycket uppmärksamhet 2012 efter att bilder på henne publicerades online och hon blev snabbt känd som den mänskliga Barbie. Det finns dock 2 olika rapporter om henne som är intressanta. En av dem säger att hon öppet har erkänt att ha genomgått vissa kosmetiska ingrepp för att uppnå sitt dockliknande utseende. Andra rapporter hävdar att hon har sagt att hon knappt har förändrat sitt utseende sedan tonåren. I den senare rapporten tillskriver hon sitt utseende genetik, en hälsosam livsstil och sminktekniker. Hon tror också att hon har inspirerat kvinnor att bli mer fysiskt aktiva. Nummer 12. Erik Sprage, även känd som Lizardman, är en amerikansk cirkusartist och underhållare som blev känd för sitt reptilliknande utseende. Han har en kluven tunga horn implanterad i sitt huvud och gröna tatuerade fjäll över hela kroppen, vilket ger honom ett distinkt ödleliknande utseende. Erik blev intresserad av tatueringar och piercings i 20-årsåldern och har uppträtt som Lizardman sedan 1990-talet. Han har deltagit i många cirkus- och freakshows och har även utforskat andra former av underhållning, inklusive musik, komedi och skrivande. Erik tog en examen i filosofi vid Albany University samtidigt som han utvecklade sin karriär i ämnet. Det är dock oklart varför han identifierade sig som en ödla. Men kanske var det hans favoritdjur. Vem vet? Erik har också uppträtt i många olika showakter, inklusive svärdslukning, eldslukning och som mänsklig nåldyna. Nummer 11. Herbert Chavez kommer från Filippinerna
och blev först intresserad av Stålmannen när han var ett ungt barn. Som pojke samlade han Stålmannens serier och merchandise och drömde om att efterlikna sin hjälte på alla sätt. År 1995, när han bara var 13 år gammal, vann han en lokal skönhetstävling utklädd till Stålmannen och började uppträda som Stålmannen på lokala evenemang. År 1998 bestämde han sig för att ta nästa steg i sin transformation och genomgick sin första plastikkirurgi. Några av ingreppen inkluderar hakförstoring, implantat i lår och vader, käkförändringar och till och med en ögonoperation för att förstora sina ögon. Han försökte efterlikna den muskulösa Stålmannen, liknande Henry Cavills tolkning av superhjälten. Trots otaliga operationer och en dramatisk förändring har Herbert erkänt att han fortfarande känner sig osäker på sitt utseende. Nummer 10. Nano, känd som den norska katten, fick uppmärksamhet 2016 när hon hamnade i rampljuset efter att ha påstått att hon är en katt fångad i en människas kropp. Enligt intervjuer och rapporter hävdar Nano att hon alltid har varit mer som en katt än en människa och är till och med anammat kattliknande beteende. Hon har sagt att hon ser världen annorlunda som en katt och att hon alltid har haft en stark anknytning till katter. Hon påstår också att hon har kattlika drag och föredrar att gå på alla fyra istället för att stå upprätt. Som en katt njuter hon av sina öron och kliar sig och sig spinna när hon är glad. Enligt olika artiklar har Nana försökt leva så mycket som möjligt som en katt. Hon har anpassat sitt beteende för att efterlikna katter. Dessutom säger hon att hon kommunicerar med andra katter och har en stark aversion mot vatten. Nana har erkänt att hennes beteende kan verka märkligt för andra, men säger att hon känner sig mer bekväm och lyckligare genom att leva sitt liv som en katt. Nummer 9. Har du någonsin hört talas om termen furry? Furry är en subkultur av människor som fascineras av djurkaraktärer med mänskliga drag som att tala, gå på två ben och bära kläder. Tony Barrett är en man som gick till historien som en av de vänligaste och mest legendariska furries någonsin. Han var en långvarig medlem av furry-gemenskapen där individer skapar och anammar antropomorfa djurpersonligheter. Tony var en hund och hade en särskild förkärlek för Golden Retrievers som han ofta inkluderade i sin konst. Och han var känd för sin varma personlighet. Han var också en framstående förespråkare för mental hälsa inom furry-gemenskapen. Tony var mycket öppen med sin kamp mot depression och uppmuntrade andra att söka hjälp när det behövdes. I mars 2019 gick han bort vid 56 års åldern på grund av komplikationer efter en operation som ett resultat av en ALS-diagnos. Hans död möttes av överväldigande sorg från furry-gemenskapen, där många av hans vänner och fans uttryckte sina kondolenser och delade sina minnen av honom. Nummer 8. Stefanie Wolst är en transkvinna som 2015 delade sin historia om hur hon lämnade sin familj i Kanada för att leva som en sexårig flicka. Stefanie var gift och hade 7 barn och hade tidigare levt som en man vid namn Paul. Men hon började identifiera sig som en flicka och bestämde sig till slut för att genomgå en könskorrigering. I en intervju berättade hon om de svårigheter hon mötte när hon kom ut som transperson och vilken inverkan det hade på hennes familj. Hon beskrev också hur hon kände att vuxenlivet inte var ett alternativ för henne. Dessutom delade hon med sig av hur hon gör livet till ett spel och vad som hjälper henne att fly depression. Trots att hon inte längre identifierar sig som en vuxen njuter hon fortfarande av att dricka kaffe och köra bil. Nummer 7. Maria José Cristerna, även känd som vampyrkvinnan eller jaguarinnan, är en mexikansk advokat, affärskvinna och tatuerare. Hon är känd för sitt slående utseende, präglat av tatueringar, piercings och implantat. Sedan barndomen har hon varit fascinerad av hur en vampyr eller jaguar ser ut. Hon gick till och med så långt som att göra kroppsförändringar, inklusive horn, huggtänder och en kluven tunga. Hon har också tatuerat över 96% av sin kropp och har många piercings, vilket gör henne till den mest tatuerade kvinnan i världen. Förutom sitt distinkta fysiska utseende är Maria också känd för sin kärlek till heavy metal och motorcykelkörning. Faktum är att hennes allra första tatuering var logotypen för den svenska metallbandet Bathory,
Denna transformation hjälpte henne att känna sig stark igen och ha kontroll över sin egen kropp. Nummer 6. Vi har redan träffat Barbie tidigare, men det finns också någon som förvandlade sig till Ken. Justin Jedlicka är en amerikansk affärsman och tv-personlighet som blev känd för sin transformation för att likna en Ken-docka. Han har genomgått mer än 300 kosmetiska ingrepp och ska ha spenderat över $500,000 på sin transformation. Han har blivit intervjuad på olika tv-program och publikationer, inklusive Good Morning America och The Doctors. År 2014 öppnade han Aesthetics Extreme i Hollywood, där han erbjuder konsultationer och utbildningar för dem som är intresserade av kosmetiska ingrepp. Dessutom har han visat intresse för en skådespelarkarriär och skulle vilja spela i Hollywoodfilmer. Justins intresse för plastikkirurgi började dock när han gick på college och såg ett inslag om kroppsförändringar på tv-programmet 2020. Enligt uppgift började han spara pengar kort därefter för sin första operation, en näsoperation. Men hans allra första inspiration var hans första Barbie-docka, en Malibu Barbie som hans mamma köpte till honom när han var 6 år gammal. Nummer 5. Anastasia Shpagina, även känd som Anime Girl, är en ukrainsk makeup-artist och internetpersonlighet som är känd för sitt slående anime-inspirerande utseende. Hon fick mycket uppmärksamhet i början av 2010-talet för sin look som liknar en karaktär från en japansk anime. Anastasia har enligt uppgifter genomgått kosmetiska ingrepp för att förbättra sitt utseende. Men hon använder också färgade kontaktlinser och färgglada peruker för att fullborda sin förvandling till en anime-karaktär. Hon säger att hon fann sin kallelse som makeup-artist efter att ha upptäckt anime och manga som tonåring och ser sin stil som en konstform. När hon växte upp blev Anastasia enligt uppgift mobbad och trakasserad på grund av sitt utseende i skolan. Hon har dock sedan dess fått en stor följarskara på sociala medier med över 200 000 följare på Instagram. Hon har även medverkat i japanska och ukrainska tv-program och säljer sminkprodukter och accessoarer via sin egen webbutik. Även om vissa kan tycka att hennes stil och utseende är extrema, har hon talat positivt om hur hennes förvandling har påverkat hennes självförtroende. Nummer 4. Hittills har vi sett människor som identifierar sig som katter, utomjordingar, dockor, men du har aldrig mött någon som Eva. Eva Tiamat Medusa, född som Richard Hernandez, arbetade som banktjänsteman innan hon beslutade sig för att genomgå sin förvandling till en könlös drake. Hon har beskrivit sin förvandling som en andlig process och ett sätt att leva livet på sina egna villkor. Förutom att ha ändrat sitt namn lagligt anser hon sig själv vara reptil, ett koncept som omfattar både andliga och science fiction-element. Evas omfattande kroppsmodifikationer inkluderar ansiktstatueringar, delad tunga och hornimplantat i pannan. Trots uppmärksamheten från media och hennes förespråkande för individualitet har Eva mött avståndstagande från sin familj, särskilt från sin son. I en intervju med New York Post 2023 avslöjade hon att hennes son inte har pratat med henne på 7 år sedan hon började sin förvandling. Nummer 3. Vinnie O är en makeupartist och modell från Los Angeles som har spenderat över $50,000 på plastikkirurgi för att förvandlas till en könlös utomjording. Vinnie föddes 1991 i Kalifornien och växte upp i en konservativ familj där han från ung ålder kämpade med sin könsidentitet. Vinnie tror att han inte passar in i traditionella könsroller och identifierar sig som en utomjordisk varelse. Han började experimentera med smink och kroppsmodifikationer vid 17 års ålder och fann att dessa aktiviteter hjälpte honom att uttrycka sig själv och känna sig mer bekväm med sin egen kropp. Vinnie har genomgått mer än 110 ingrepp, inklusive 2 näsoperationer och svarta kontaktlinser för att skapa sitt utomjordiska utseende. Han planerar att fortsätta sin förvandling, vilket skulle kosta honom ytterligare $160,000. Dessutom har han sagt att han inte är intresserad av att inleda en romantisk relation och är nöjd med att vara singel. Han anser att hans förvandling är en personlig resa som han har påbörjat för sig själv, inte för någon annan. Vinnies ultimata mål är att bli en fullständigt förverkligad utomjording. Nummer 2. Kristina Rell är en ung kvinna från Ryssland som blev känd för sin besatthet av att likna tecknade karaktären Jessica Rabbit. År 2011 spenderade Kristina över $5,000 för att göra sina läppar större än vanligt i ett försök att likna karaktären. Hennes strävan att se ut som Jessica Rabbit gick dock inte som förväntat.
och hon blev slutligen känd som en av kvinnorna med de största läpparna i världen. Kristinas besatthet av karaktären började när hon var tonåring. Trots den negativa uppmärksamheten hon fick sa hon att hon kände sig fantastisk och var besluten att fortsätta sin strävan efter det perfekta utseendet. Titeln som världens största läppar delas för närvarande med Andreeva Ivanova, en bulgarisk kvinna som har genomgått över 20 modifikationer. Nummer 1. Dennis Avner, även känd som Stalking Cat, var en amerikansk man som genomgick omfattande kroppsförändringar i ett försök att likna en tiger. Han föddes den 7 augusti 1958 i Flint, Michigan och växte upp i Sutton Bay, Michigan i USA. Som vuxen gick han med i flottan men lämnade sin post runt 1981 efter att arbeta som dataprogrammerare och tekniker i San Diego. I början av 1980-talet började Dennis tatuera sitt ansikte för att likna en tiger. Han genomgick minst 14 kirurgiska ingrepp och hade också en mekanisk svans fäst som han kunde styra med sina muskler. För sina ansträngningar höll han världsrekordet för de flesta permanenta transformationerna för att likna ett djur. Dennis deltog regelbundet i evenemang för Ripley's Believe It or Not runt om i världen och i flera tv-program. Det var inte bara hans utseende som liknade en tiger. Hans beteende gjorde det också. Enligt olika historier tyckte han om att klättra i träd precis som en riktig tiger. Men varför valde han specifikt tigrar? Jo, Dennis hade amerikanska ursprung från ursprungsbefolkningen och efter ett samtal med en ledare från ursprungsbefolkningen som sa att åt honom att följa tigens väg, gjorde han det. På vilket sätt identifierar du dig själv? Låt oss veta i kommentarerna. Om du gillade videon, ge den en tumme upp. Om du vill se fler videor som vi har gjort kan du klicka på en på skärmen eller ta en titt på kanalen. Tack för att du tittade och vi ses nästa gång.